En dag gick en man i skogen. Plötsligt ser han ett rymdskepp som faller ner från himlen. Han blir nyfiken och går dit. Då öppnar sig dörren och ut kommer två alienbröder. Alienbröderna säger: "Var är vi? Kan du hjälpa oss att komma hem?" Mannen svarar: "Självklart, jag fixar det." Mannen lagar skeppet. Tillsammans flyger de med rymdskeppet till planeten, berättar ministeriet.